Det värsta var ju att han bara liksom började hångla upp med sig bara... Vad fan lyfter de in det här? What the fuck? Jag kommer att gråta. Nej, jag kan inte röra, jag kan inte röra på riktigt. Jag får en rysning genom hela min kropp. Vad fan? What the fuck? Jag minns inte att han var nere med sitt fucking ansikte mellan mina ben. Det här är ju för fan okej. Vi gör det snabbt. Snabbt innan. Okej, okej. Okej. Verkligen samla kraft för att kunna prata. Idag är det vår dag! Nej, okej, men idag... Fan, kan inte du fucking prata? Va? Det är ju... Okej. Det är inte bara du. Din kanal. Det är ju inte min kanal. De vet väl inte vad jag är på att säga, men det gör de. Det vet de ju. Ja, det hoppas jag. Du är min enda vän. Så jag ska lista ut. Det är jag och Lasse. För 4 år sedan så spelade vi in en TV3-serie tillsammans. Ja. Vi har redan reagerat på ett avsnitt på hennes kanal. Och jag kommer länka Bentes kanal här under. Och jag kommer också länka till Villa Free där serien finns att se. Till er som stör sig på att vi kommer att prata under tiden. Men det är liksom det videon går på. Om ni vill se hela utan våran babbel emellan så får du fan titta själv. Okej, men alltså vi har inte kollat på de här avsnitten på typ 4 år sedan det sändes. För att vi är väldigt obekväma. Så det är därför vi ska reagera på det. Vadå? Snälla. Du har inte snorande under. Nej, för det känns verkligen som att jag har 20 liter snor idag också. Det första avsnittet vi ska reagera på är när vi gifter oss. Ja, vi har fortfarande inte skilt oss. Nej, det är därför Ian blev till. Ja, va? Kör då. Då kör vi. Okej, så idag är det min dag. Ja. Och jag tänker att det är som att vi alltid har sån jävla... Alltså, kan du inte höja? Otur med killar. Jo, det är så. Ja. De fuckar oss alltid. Alltid. Och den bästa relationen jag har är ju faktiskt med dig eftersom att du är min bästa vän. Ja. Så. Nej men gud, du ska ju fria här. Ja. Åh nej. Jag tänkte. Åh nej, vad stelt. Bertie. Vill du gifta dig med mig, Bertie? Åh oh, ja, Bertie! Jag trodde aldrig du skulle fråga. Åh oh. Oh, ja, Bertie! Alltså snälla, sluta säga Bertie. Let's get married. Alltså, våra intron är så jävla tillgjorda. Så det är pinsamt att säga. Yeah. Just det, vi hyrde en vän. Ja, oh, just det, jag kollar hem så här. Som att vi känner var faktiskt här, så har vi hyrt en kompis. Ja, för vi har inga vänner. Han har något som heter Hire a Friend här. It's like if I'm your friend for the day. Yeah. Goodies for to do for your bachelorette. Oh, yeah. Fondy, fondy. Men kan jag sluta ta mina bröst, Ian? Det är hela tiden nu. Alltså en grej, kan inte jag åtminstone tänka på min hållning när de filmar mig bakifrån och jag går? Och ser ut som 20 meters fucking långa farbror. Men det är din naturliga hållning, det är därför du inte kan tänka på det. Party! Just det, här var 45 fucking grader. I don't understand how you can get used to this. You stay inside. Smart. Det var så sjukt, det kommer jag ihåg för att jag stack iväg och shoppade själv, kommer du ihåg det? Jag minns bara de här snubbarna som vi träffade när vi... Just ja! Alltså det finns så mycket backstory till det här scenen. Och så åkte vi dit och vi bara, alltså vad håller vi på med? Vi kan verkligen bli typ mördade eller något. Ja, vi tänkte liksom, inte. Vad fan? Alltså, jag vet fan inte vad vi höll på med. Men det värsta var ju att han bara liksom började hångla upp med sig bara... Du sa mitt i hans mun bara Bertie! Vad som att du bara hjälp mig! Jag bara okej! Men han verkligen bara slängde sig över mig och slämmade sönder mig. Och jag bara nej! Oh my god, alltså jag kan inte fatta. Du har väl klipp från Snapchat när du får klippa in det här. Fast det är jävligt cringe. Okej, så vi hittar inget poolparty, men vi har hittat ett jacuzzi party. Vi kommer dö. Okej, här är mobilen, nu fucking dör jag. Hejdå, hejdå. Vi har inget wifi. Alltså, vad fan har vi gjort?
Jag blir bajsröd. Det blir inte så mycket jacuzzi med italienare nu. Fan vad tråkigt. Det var ju så jävla mysigt. Truth or dare? Truth or dare? Okay. Describe how your orgasm feels. If you can nej. Alltså det här minns inte jag. Jag tycker det här är så obehagligt när man ska komma ihåg. Han tycker inte heller om att prata. Jag vill inte höra hur jag blir till. Okej. Okay. I think that will be it. Like seriously. Okay. Fan peace att man inte haft så jävla mycket sex. Det är ingen som är lika mig. Det är jag som vill lämna någon. Hur fan säger man? Det beror på vilket som är. It depends on the person and the... Säger man humör? Mood. Mood. I am it. Alltså, jag bara googlar. Men det är så jobbigt att prata med engelska. Skulle du någonsin kunna tänka dig att bli nudist? Vad är nudist? Finns någon nudist där? Åh oh, herregud. Vad fan har jag klippt in nakna män? Alltså jag orkar inte. Första musik. Alltså jag är chockad. Vänta, jag måste se om det där. Men det här är så fel. Okay, the question is, do size matter? Yeah. Oj. You don't want to throw a hot dog in a corridor. Nej men. What? Fan vilket snott skämt! Vem är det som har sagt det? Du snor alltid skämt, alltid från memes och snor och jag bara du det där kommer inte från memes. Baseball bat. Okej. Okay. Oh. There is no two memes. I don't know what to compare with really, but it has to be huge. Men, what? Yeah. Vad fan? Ja men det är så, I'm sorry guys, men... size matters, även om... Alltså, säger någon någonting annat så ljuger någon alltså, I'm sorry, nej. Men... I have just have iPhone 4 penisen, så... Jag jämför kukar med iPhones, jag vet inte varför, men det var för att första kuken jag såg var en iPhone 4. Det var det första jag tänkte på, okej, okay, det är en iPhone 4, men det är det, liksom. Alright, so the next thing on the agenda is we've done the truth or dare. Another bachelorette party tradition is to have a male stripper come. Oh my god! Det här vill inte jag se. Alltså angående strippan säger jag fett taggad. Nej men alltså ärligt, jag är jävligt taggad på strippan för att... I deserve some love. Trodde jag att det var löv liksom? Nej. Han var så jävla lång. Han var ju typ 2 meter. Och vi fick ju välja vem vi skulle ha. Oh my god, det hade jag glömt. Jag är inte redo för det här, jag är inte redo för det. Du kan inte dricka samtidigt som du kollar på det här. Är du dum i huvudet eller? Åh, nej men alltså jag är inte redo för det här. Jag hade alltså... helt glömt att vi gick in på en sida och bara. Men ja, gud. Och jag blev typ fett sur för jag ville ha en annan och du ville ha någon. Och jag bara, men. Jag bara, vad oh my god. Hello. Hello, this is LVPD. Wow. Sultan! Det är så jävla långt! Åh för fan! Nej gud det här, alltså... Alltså när han knackade på dörren, mitt hjärta gick i 190. Ja det skrek så jävla högt. Och när jag öppnade och han var så där lång och hade på sig där, jag bara... Vem is that? Illegal is your fault. Åh nej! Nej! Nej, vad är det här? Alltså nej, jag kommer att gråta. Nej, jag kan inte säga det här. Jag får en rysning genom hela min kropp. Det är imorgon. Jag fick så jävla ont också. Oh my god! Alltså, vänta. Vi måste lägga in den här videon som jag har på min mobil. När ljudkillen, alltså vi har en video när de filmar bakom kulisserna. När ljudkillen bara vänder sig om och bara... Det här kan vi inte visa! Herregud, ja. Men alltså, så där nära en klocka har jag aldrig varit typ. Men alltså, förlåt mig. Men han måste ju... Jag blev jätteäcklad när han tog av sig tröjan. För jag har lite såhär basilskräck såhär bara... Han sliter av sig brallorna sen, du måste ju vara... Nej men just det! Och du bara... Alltså nej, nej jag har glömt allt det här, jag har glömt allt det här. Det här är för fan det värsta avsnittet. Så chockad om jag ser en manlig rumpa. Oh my god, nej jag måste lägga på mig.
inte jätte. Kan du hålla mig? Jag tror bara han skulle komma på en sit down girl. Jag tror bara han skulle. What the fuck? Jag minns inte att han var nere med sitt fucking ansikte mellan mina ben. Det här är ju för fan okej. Men jo, att han var så nära. Jag var alltså jag var speechless, jag bara. Okej. Det är lite hetsigt där. Lite hetsig stämning. Jag vill inte, alltså han är bättre kille än vad mina pojkvänner har varit. Det värsta är att det är typ sant. Ja, kolla vad söt han är på. Tagning 383. Hon kunde ha gett mig vad fan som helst. Hon gav mig bara en fucking plastring i allting. I wanna have another dick in my life now. Bye. Åh gud, okej, det ska vi. Nu saknar man det. När man såg det så här. Eller? Men alltså, bara jag. Ärligt talat så hade jag velat åka tillbaka bara för att upptäcka. Ja, jag vet, vi fick ju inte uppleva. Alltså vi spelade in från typ, eller alltså vi fick ju vakna typ 5 eller 6 beroende på vad vi skulle göra och sminka oss. Och sen så höll vi på typ, amen, till i alla fall 8 på kvällen. Ja. Man åker i regel inte till Las Vegas om man inte ska typ supa. Nej. Och gambla bort alla pengar. Men du var så supig på den här tiden. Det var så jag. Du bara hela tiden, jag måste dricka ikväll. Ja, men jag var så, jag fattar verkligen. I definitely feel like Tova's gonna laugh the entire time. The entire time. Det var på den tiden när man hade kul. Skulle du kunna gifta dig och skaffa barn på riktigt? Alltså grejen är, jag kan inte säga mig själv sådär. Nej. Alltså jag kan verkligen inte säga mig själv. Alltså grejen är, jag hade... Jag vill säga vad du säger. Och jag vill också säga vad jag säger här nu. Eller lite yngre kanske. Alltså såhär, ha barn och ha sina framför, men jag kan verkligen inte säga mig själv sådär. Nej. Jag kan inte säga mig själv som mamma, alltså Britti, jag kan inte ta hand om mig själv. Alltså jag är helt enkelt så jävla tröttnat på en och samma partner efter ett tag. Ja. Då blir jag såhär, alltså då måste jag verkligen vara devoted, alltså hopelessly. Om det ska funka, annars så blir det såhär, nej, fuck it. I wanna have another dick in my life now. Bye. Nej, men då hade vi båda killproblem, så ja. Vi bara... Nej, har man inte killproblem. Ja, men det var liksom... Nej, men vi var verkligen såhär, girl power, fuck boys. Ja, vi var verkligen såhär, the story is fuck boys. Det var då vi höll på sådär hela fucking tiden. Nej, men det är sjukt, alltså, för man utvecklas verkligen på den här tiden. Jag är inte alls likadant som jag var då, liksom. Nej. Inte du heller, långt ifrån, verkligen. Ja. Wow, du har mognat såhär. Ja, men det alltså, skedde typ under graviditeten. Det ska bli jättekul. Slipper vi alla fuck boys. Ja. Det är bara du och jag mot världen, Bertie. The first fuck boys. Du säger det. Nej. Men vad fan. Hoppa på varandra. Limo. Det här var ju världens rödaste limo. Vi försökte bara få det se ut som festligt här. Vi hade ingen musik, ingenting. Det var helt tyst. Mm. Vi hade ingen, inte ens alkoholfritt att dricka där inne. Nej. Så det var liksom tomt och bara vi och så bara. Ja, men sa han inte typ att stereon funkar inte? Ja, jag vet inte. Vi ville ju ha lite feeling för att kunna göra de här klippbilderna. Ja, vi tyckte vi gjorde det bra ändå då, men... Ja, jo, det kan man ju tycka. Ja, vad ska vi ha för efternamn? Helgersram. Helgersram? Schram. Fy fan vad fint alltså. Oj. Helgersram, fy fan. Han var väl snygg eller? Nej, det var inte alls. Jag får ett minne av att han var snygg. Det var dåligt minne. Jag minns inte ens att han fanns. Alltid. Okej, vad skulle det vara? Okej. Hello there! Hi! This is Tova. Are you excited? Yeah, I'm very excited. Very nice to meet you. Very nice to meet you, Tova. Hi. Hi. So nice to meet you. If you want to be my love,
You look amazing. Oh, you're so beautiful. Both of you are gorgeous. Tell me a little bit about the two of you. Tell me how you met. Han trodde legit att vi gifte oss, att vi var typ lesbianer. Eller jag vet att han visste att vi inte gifte oss på riktigt, men han trodde ju att vi var i ett förhållande. Det tror jag. Ja, men jag minns att vi diskuterade detta. Jag har inget minne. Men försöker du förklara mig? Nej, verkligen inte. Jag har bara inget minne av att han var så, men det var han säkert. Jag menar, vi har väl kanske den 20. We already love each other. And there you go. What did you think of Bente when you met her? This is Tova. I'm sorry, Tova. I thought, wow, this girl is pretty much like me, but younger. Perfect. Two of you make a smoking hot couple. Can you feel it out there? I'm just gonna stand here and feel the love and feel the heat coming off the two of you today in Vegas. That's why it's 109 here today. With this beautiful expensive ring. I thee wed. And repeat after me. I give you this ring. But say it in a nice way. I give you this ring. Partners in life for the rest of your lives. Give each other a big kiss and never stop. Congratulations. Las Vegas, perfect. There's one more thing I want you to do for me, Bentha. Give me your arm and walk your beautiful bride down the aisle. Arm in arm. Everybody give it up for him. So, Bentha from Sweden. You rock! All the friends watching out there in Sweden, you rock! Han var det tröttaste i bröllopet typ någonsin. Jag tyckte det var fint! Nej, okej, jag grät inte. Men vänta, jag fick en luftbubbla. Jag grät inte, men... Men, lite, jag fällde en tår. Nej, men jag tycker det är fint att se tillbaka på, för det är ett fint minne nu när man ser det så här. Ja. Alltså, för jag hade verkligen glömt hur det var eftersom att det var så oseriöst för oss, men det är ganska fint att se. Ja, vi är så himla fina vänner. Okej, så nu när vi är gifta så måste vi romantisk rullandsmiddag. Ja! Så nu ska vi till värsta romantiska stället. Och det luktar sunk där inne. Kommer det ajs? Luktar svettig pung. Ja, det gjorde det fan! Jag minns att det var något i skubben i restaurangen. Alltså, vi ville typ inte spara in, vi bara, så vi kan inte vara här, vi måste göra klart den här scenen nu. Get hydrated. Nej. Men vad fan, det kommer sådär. Jag lyssnade på vad du sa. Nej, men vänta. Jag menar, alltså, maten här är skitgod, alltså, jag lovar, det kommer jag nu sen. Hur vet du det? Du har inte ätit här innan. Det är ändå vår bröllopsdag, jag trodde ändå jag förtjänar bättre. Det luktar flensost här. Jag känner också det. Det är riktigt vidrigt. Alltså, vi har... Men vadå dåligt? Hur vet du vad flensost luktar? Men hallå, vi måste bara säga en sak. Det här är skådespel, om ni inte fattar. Tog du på mig? Nyss vill du inte komma på grund av corona, nu sitter du här bara. Ifall någon inte fattar så är det här skådespel, vi skulle fejka ett bråk liksom. Jag tror att folk fattar, men ifall de inte fattar, för att det här är... Men du är bättre på skådespel än vad jag i alla fall. Men det var för att jag var så ledsen. Man såg att du var sur på riktigt. Ja, men jag är bra på att spela sur. Fattar du vad jag menar? Det luktar fan flensost i hela jävla lokalen, alltså det är helt sjukt. Det luktar riktigt jävla illa. Du kunde ha bokat det här i förväg. Jag trodde ändå jag var värd din tid. Okej, men vad ska jag göra då? Och så kunde du uppbättra situationen, det är vår bröllopsdag. Varför har du tagit av den här skämsstämmen eller? Nej. Men varför har du inte på dig då? Men alltså, grejen är att du är fan duktig på improvisation. Mm. För det här var inte någonting vi hade planerat att säga. De sa man var sura på varandra. Och sen fick vi hitta på. Och du var verkligen bra på att bara såhär, har du tagit av dig skämsstämmen? Jag var inte beredd på att du skulle vara så nej, bra. Nej, just det. På det var därför du blev helt ställd på att hon lyckte mig. Ja, men jag fattade inte alls. Jag var inte beredd på att du skulle liksom såga mig. Nej. Fan skitsamma, du skäms av att man säger att vi gifter. Hon är jävla fucking snöre, så kunde ha gett mig vad fan som helst. Hon gav mig bara en fucking plastring och allting. Och flera dyra ringar och allting, alltså, come on. Ja, det är bara att skilja sig. Om hon inte säger mitt värde redan nu så kommer hon aldrig göra det. Hon är riktigt fuckboy. Det här kommer funka, så att jag vill inte vara gift med henne. Du skäms redan över mig, hur fan ska det funka? Jag skäms inte över dig. Låt mig bara sluta filma, för fan! Ska man ta något jävla fucking privatliv, eller? Det där var inte jag. Men det där var också trovärdigt. Alltså, hallå.
Jag vill bli skådespelare. Du menar så alltid vill bli. Du hade man hade lätt kunnat tro att du var superriktigt alltså va? Ja. Du bara nej men alltså jag tycker inte att det var charmigt liksom. Jag skäms inte över dig. Jag förstår vad hon menar. Vilken jävla dag. Alltså shit. Alltså det här är den bästa dagen i mitt liv typ. Mm. Det var jävligt faktiskt roligt. Det var inte riktigt kul. Det här gjorde du bra med. Det är en riktigt bra dag. Alltså. Fint avslut. Bra möhippa, bra strippa, bra bröllop. Alltså, allting. Jag tror inte ett bröllop. Tror du vad jag gjorde? Vad gjorde du? När du bara, bra strippa. Jag bara, oh damn. Va? Bra strippa. Oh damn. Vi borde se det här typ när det har gått så här. Typ 10 år sedan. Ja, det här var första gången jag spelade in någon sån här lite större produktion. Så jag visste inte alls. Men du skötte dig så bra. Jag minns ju att jag blev ledsen för att du var så jävla bra på att ta de här. Berätta vad vi ska göra. Så jag bara, hon får alltid berätta vad vi ska göra. Bara för att hon inte behöver ta om det, va? Det var så jävla bra. Jo, men jag minns men det. Men gud. Jag plåkade verkligen. Var det därför du var super bra? Men. Och du bara, jag får inga såna riktlinjer. Det får du visst. Men det är bara du som får såna. Nej! Men du får också det. Jo. What the fuck? Har du ett halsband där du står bente? Jag har haft det i typ flera dagar. Har du inte sett det? Nej. Och jag är glad att jag inte har sett det. What the fuck? Jag kommer på min födelsedag för det var ju bentes dag. Idag är det bentes dag. Men som sagt, vi länkar bentes. Nej, men vi länkar när vi reagerar på Bentes avsnitt. Kan du säga det? Vi reagerar på serien på min kanal också ifall ni vill fortsätta se. Ja, och då är det ett annat avsnitt såklart. Ett jävligt plågsamt avsnitt. Ja, verkligen. Den videon är svinrolig om jag får säga det själv. Tumma upp. Hoppas ni vill ha fler. Visa lite engagemang. Ja, gör det för fan. Eller, så kommer det mer sånt här kanske. Alltså grejen är att även om de inte gillar detta så kommer vi ändå lägga upp det igen. Jag har ingen roll vad ni gör, men ni får jättegärna lägga om ni kan ju supporta om ni är brödrar. Okej. Varför skämdes du över mig där? Men du sa brödrar. Jag hoppas ni tyckte om denna video så hörs vi och ses i nästa. Bra, hejdå. Bye bitches. Nej.